Laiva suuntaa Ruotsin saariston halki kohti Maarianhaminaa. Kapteeni Jan Tuure, joka vastaa aluksen turvallisuudesta, on tavanomaisella paikallaan komentosillalla. Det är nog en skadesäkring de har där borta. Kommer någon riktig regatta? Ja, måste vara någon tävling. Sa de ingenting från VTS? Nej, nej, de har inte sagt något. Okay. Skion, de ska fara ut i farleden där i alla fall. Det börjar. Ja, de ligger på krysset. Ta E5. Idioter och räddhus. Kan du komma hit? Det är sådana här gånger som man ju börjar fundera vad folk tänker med. Alltså det här är ju, alltså händer det någonting nu för dem att så kan det ju bli hur tokigt som helst det här. Att vinden droppar, att de tappar lite fart, så är det liksom... Blir det, jag menar, liksom, det är ju helt oförsvarligt liksom, att komma på det här viset. Ja, det är väl farligt. Ja, no, alltså det är ju... Ska du höra putten med? Ta och fråga vad det är för... Om de vet vad det är för gäng, att de kontaktar dem. De som är ansvariga för den här gängen. Nu, ja, jag vet inte vad det är. Som sagt, det förkortar livet med 5 år till det där. Tack för det, ja. Ja, det är så. De där satt ju allt vad sjömanskap heter liksom precis ur spel. Alltså det där är ju liksom det som man ju absolut inte får göra. Alltså det var ju så nära det där. Vi ser, när det är lite byvind då, som det nu är. Vi ser att vinden skulle ha droppat lite. Så då har vi haft 20 sådana där framför oss. Och just där så kunde vi inte väja heller. För det fanns ju ingen plats där. Så det kunde ha blivit hur tokigt som helst. Så därför så anmälde vi ju det här till sjöpolisen nu. Alltså att de måste ju ta tag i det här nu. Seglar dumt. Ja, jag förstår inte varför man ska segla när det finns motorer, när de har uppfunnit motorn. Jag har just köpt en segelbåt, men... Trasraggare brukar vi kalla dem. Vad kallar du dem? Trasraggare. Det blev ju en liten adrenalinkick idag i alla fall, så att man pignar i om man ska vara varit trött.